Uppgift 21 och 50, matte 2a, matte 2b, 2b, CVUX 24, 22. Bestämmer räknare, avrunda till två decimaler om det behövs kanske, men ja, precis. Ska vi titta. 25. Ja, 25 är samma sak som 5 upphöjt till 2. Så den är den, de tar varandra. Så har vi 5. B. Så tar vi roten ur 26. Så om vi ska kolla på miniräknare då, så har vi roten ur 26. Roten shift. Roten ur 26. Så har vi 5,1. 5,1 istället. Var är vi? Där är det. Okej. Okay. Så blir det 5,1. 5,099 är ju 1. 5,1 är det. Två decimaler om det behövs kanske. Okej. Okay. Och sen C. Här vi. Ska vi titta. Räknare där. Så har vi. Kanske kan ta bort allting med det. 30. Upphöjt till. Parentes. Det går bra också utan parentes. Men jag vill att ni ska börja med den. Kanske någon annan gång behöver den. Och så glömmer ni det. Så det är lika bra att börja med det. 3,11. Och sen den andra ska vara. Den andra ska vara. 20. Alltså en halv är samma sak som roten ur 20. Eller om ni vill, det är roten ur 20 upphöjt till parentes en dividerat med 2. Så får ni också samma sak där. Exit. En ska det vara. Exit. Okej, 4,47. Vad fick vi den andra? Ha. Exe. 4,47. Är den 30 då? Aj, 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 aj. En dividerat med 3. På parentes. Okej, 4,47 är först, är den andra. Och den C är 3,11, så skriver det. 3,11. Nej, grön ska det vara. Ungefär 3,11. Och den andra ska vara 4,0. Vad fick vi? 4,47 ska det vara. 4,47. Ska det vara, inte 44. 47. Och det här måste vi säga, göra till två decimaler, så måste vi. Bara för att. Men det här har ingen betydelse. Men boken säger att vi ska skriva 10 där. Men det här har ingen betydelse. Men de har två decimaler där. Så man måste ha två decimal. Så är det. Följa deras anvisningar.